Okej, kolla in det här killar. Battlefield 3. Jag laddade upp det här bara för att jag ville testa det. Origin har faktiskt gjort det här gratis. Så jag tänkte, vadå om det är gratis? Varför inte ladda ner och testa det? Så jag tänkte, ja, varför ser vi inte hur vi gör? Jag är inte så himla bra på de här skjutspelen. Jag tror folk nördade sönder det här, så jag kommer vara så himla dålig. Så jag hoppas ni tycker om det här och ser mig bli ägd typ. Wow! Kolla in det här! Åh, laggade. Ah, fisk. Wow, hej! Galning! Ta en bil! Jag ska ha den här. Nu kör man den. Wow! Vad hände? Jag dog! Varför dog jag? Va? Vad är det för fusk? Gå i skolan killar, sitt och spela spel. Vad ska ni göra? Ha? Jag är med vänner. Alltid bra om man är med vänner. Det är bilen! Jag vill också vara i bilen. Finns det plats för mig? Hallå! Vart ska jag? Hallå, alla lämnade mig. Vi var 10 personer. Vad är det här? Min bil! Det är min bil, det är min bil, det är min bil. Jag väntar på mig, väntar på mig. Nej, jag såg då. Oj, oj, oj. Machine gun. Akta, akta, akta! Oh my days! Skjut bara! Låtsas som om du ser någon! Hur kan folk vara så bra på det här spelet? Där är någon! Vad ska jag göra? Jag är förare. Ah, jag drar! Skjut! Och jag fick någon! Ah, nej, jag fick en nazist! Ah, fis! Oj, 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 kolla in mig! Ja, det står av. Vi ska här. Vad är det? Chokraka! Wow, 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 wow! Skjut inte mig! Yay, yay! Vi är alla människor! I got you! Din lilla fin! Åh, jag fick min första kill på Battlefield! Lazy Michael Myers! Du borde vara hedrad att du dog av mig. Så! Åh, det där ser inte bra ut alls! Det är en pansarvagn! Vad är det här? Det tar 100 år innan vi kommer fram. Min rumpa! Vad fis! Vad fis! Min rumpa! Min rumpa! Det är klocka! Snygg klocka jag har! Varför ska man ha en guldklocka i krig? Ja, vi förlorade! Det var ju väntat, jag var i ett lag! Jag fick en kill! Yes! Det är bäst! Är det en ond? Ja, det är en ond! Ja, vad fisk! Holy korv! Jag körde en flod med min bil. Jag flög ut ur bilen när den var i floden, men min bil fortsatte. Yes! Yes, och ditt vapen flyger av en anledning. Åh, han är här! Jag suger om inte han dör! Yes! Oj, oj. Jag går in som en riktig soldat i skogen och nu är det vatten. Yay! Nej, vad gör du här? Let me see. Vad är det där? Är det vatten? Är det kaffe? Jag vill ha kaffe. Flytta på dig. Nu ska vi se här. Här är det. Här borde det vara. Ja, där uppe. Då går vi dit, mina damer och herrar. Men jag har fastnat av en gren, eller sten. Sten! Flytta på dig. Ah! Ah, vad jävligt, jag skrämde mig. Efter den! Kaboom. Wow! Vad var det? Hur är det man gör? Hur går man fram då? Fram? Värst vad svårt det är. Okej, det här ser inte bra ut! Ah! Hoppa in! Åh, lever jag? Nej, fis heller. What a bad luck! Bad driving!